Vi ska börja med Morstadsvalsen av Hilding Höglin. Ja, Hilding Höglin var ju en välkänd spelman där. Jajamän. Det var ju han som fick fram den jämtlandssonde som de sa. Han var ju från Flatnor, Bodsjö han. Sen bodde han uppe i Kläppe, hittade för lit. Och slutade väl dagen sen i Solna, tror jag. Det blir kul att ta Hilding Höglin. Den lät vackert och fint, eller hur? Sitt arrangemang på varenda låt så är det Bo Kronlund. Ines Persson och Bo Kronlund. Nu blir det lite tjorvet som det ser ut i notan. Nu blir det Olle Adolfsson. Nu blir det trubbel av Olle Adolfsson. Ja. Thank you.
så mycket, säger vi igen till Bosse och till allihop. Nu håller vi oss i Skugge, tror jag. Var... Ja, det är en Stig Göransson i Skugge. Han var ju med i Dragsmedsklubben, numera avliden. Han har gjort en hopa låter och nu ska vi spela en som heter Snoa på sängkanten. Låt ju lite... Låt. Ja, vi får höra. Det låter.